Den här cirkeln tittade vi på i en tidigare film och då tog vi bort 3 bitar och hade en kvar och kallade det för en fjärdedel. Om vi gör tvärtom, att vi bara plockar bort en bit så här. Hur mycket har vi kvar då? Jo, då räknar vi hur många bitar vi har kvar. Vi har 3 stycken bitar kvar. 3. Och vi hade ju 4 från början, för det var ju fjärdedelar. Då skriver vi den under bråkstrecket och då har vi faktiskt svaret. 3 fjärdedelar kallas det då. Så 3 fjärdedelar är kvar här om vi tar bort en bit. Den här är uppdelad, om vi drar isär den lite kan vi se. Den är uppdelad i 6 stycken bitar. Och då pratar vi om sjättedelar om det är uppdelat i 6 bitar. Om jag tar bort en av dem så här. Det jag har kvar då, det är ju 5 bitar. Alltså har jag 5 sjättedelar kvar. Om jag har hela biten så här. Och jag lägger tillbaks. Då kan jag ju faktiskt säga att jag har 4 stycken fjärdedelar. Eller 6 stycken sjättedelar. Men oftast brukar vi inte skriva på det sättet. Utan vi brukar bara säga att vi har en hel. För att vi kan också tänka som division här. 4 av 4 är ju en hel. Eller 4 delat med 4 är ju faktiskt också 1. 6 sjättedelar är också en hel. Och då kan vi bara svara 1 så här. Eller så säger vi helt enkelt bara att det där är en hel. Och den där gula nu är också en hel.